Jag hakar gärna på. Christian har varit en stor inspirationskälla, inte bara för mig utan för jättemånga, men för mig i 30 år som kollega. Och det är många saker som egentligen, när jag tänkte på det när du berättade här om det här med tänka om, så en personligen väldigt viktig sak är egentligen ditt exempel, det sättet att förhålla sig till forskning. På något sätt exempel att visa att man kan kreera nya begrepp, man kan se nya saker via nya begrepp. Och på det här sättet så på något sätt så upplever jag nu när jag faktiskt reflekterar på det, att Hanken är troligen ett av de få ställen i världen där man får tänka själv som forskare utan att man blir nersablad eller halshuggen eller kritiserad eller någonting, utan uppmanad till att tänka vidare på det där. Och självklart med min mentalitet så är det så, har jag blivit inspirerad av det här med tänka om. Jag har, tror jag, i grunden redan haft en inställning som har på något sätt stött det här. Så faktiskt när jag var 30 år kollega, så för exakt 40 år sedan när jag skrev mitt examensarbete, eller vad det nu kallades då när man blev diplomekonom, 1972, så var Christian min handledare. Och jag skrev en sån grej som förorsakade storm och uppror i Hanken till Christians förnöjelse, för jag gjorde militärtjänst då när jag lämnade in det, och han fick ta emot all kritik och allt skäll som kom över resultaten. Det var alltså inte fel på, tyckte vi åtminstone, inte fel på undersökningen, utan det var fel på resultaten som var. Det handlar egentligen om hur studerande i Hanken upplever undervisningen. Och det ville man inte veta. Så att en annan sak som lite inspirerar mig, kanske det är lite för sent att bli inspirerad av det, men nu när din kavaj snart liksom hissas upp i Hall of Fame här någonstans, så kunde man ju förstås tänka sig att man har en chans, men jag tror att det där, att jag lite försenar mig i starten, jag borde börja tidigare. Tänk om vi vet vad vi säljer men inte vad kunden köper. Så här är det, kom vi fram till med Maria Holmlund, min kollega, i ett projekt som vi gjorde i en business-to-business-situation. Och det fascinerande med det här var det att när vi presenterade för olika akademiska, vad ska vi nu kalla det, samfund, dels sådana som sysslar med inköp, sådana som sysslar med marketing, alla sa att det här är fullständigt bull, så här är det inte. Vi behöver inte veta något sånt här. Sen när vi berättade åt praktiker så sa de att intressant. Varför har kunden aldrig sagt det åt oss tidigare? Och då kom vi fram till att egentligen en viktig sak i det här sammanhanget är det att hur man pratar om saker, hur man förstår varandra, eller egentligen hur man missförstår varandra. Jag trodde faktiskt en lång stund, hela flera år, att det är på det här sättet att de som säljer vet vad de säljer. Innan jag var opponent på en doktorsavhandling som handlade om på Aalto, där skribenten hade 20 år varit projektchef på Telia Sonera och sålt Business Solutions. Hans avhandling gick ut på att de som säljer vet inte vad de säljer. Det är en ganska finurlig situation. Och orsaken till att de inte visste vad de sålde var det att det var en väldigt komplicerad lösning. Det var många avdelningar som var inblandade. Och som helhet visste de inte vad de sålde. Så att problemet kan ju vara ganska besvärligt förstås. Och då tror jag att efter att ha funderat på det här nu i många år, kom jag fram till att ett av de mest fundamentala problemen är egentligen det att vi har en viss modell som vi tänker utifrån. Det är nästan så att det är som ett kretskort. Och det är det här som är bekymret, nämligen det sätt som vi tänker
på är inte lätt att förändra. Att byta kretskort är jättesvårt. Det är inte så här att man går på en kurs och så ändrar saker sig, utan det tenderar att vara ganska beständigt. Nu kunde man ju förstås tänka sig, jag skulle gärna ha skrivit den här tanken här, we are shaped by our thoughts and become what we think. Tyvärr han Buddha före. Nu har vi då alltså i princip den här grundläggande problematiken att vi har alla en egen tankemodell i business, i det privata och så vidare, också kunden. Den här tankemodellen styr oss väldigt mycket utan att vi ens tänker på det eller vet det. Det bestämmer vad vi tittar på, det bestämmer vart vi tittar, det bestämmer vad vi ser och vad vi inser och vad vi gör. Och i regel så länge man är med kollegor som tänker på samma sätt så tycker man att det här är ju väldigt oproblematiskt. Sen när man besöker någon som tänker på ett annat sätt så upplever man att oj, varför tänker de fel? I regel tycker de som säljer att kunderna inte förstår någonting och de tycker fel och de har inte information och de är ologiska och irrationella och whatever. Min goda vän och kollega och skribent av en liten bok som jag tycker är alldeles utmärkt har lanserat ett sådant begrepp på finska som heter på finska kokemus luulo. Nu om vi då skulle försöka översätta det här till svenska så jag satt en lång stund och funderade på att vad skulle det kunna vara om erfarenhet och motsatsen till erfarenhet, så jag kom fram till att kanske det kunde vara trofarenhet. Det här återspeglar egentligen liksom vårt sätt att forska här, att när vi hittar ett fenomen på något sätt som vi inte hittar en lämplig beskrivning på så kreerar vi eller försöker åtminstone beskriva det med något annat eller med något nytt begrepp som kanske förmedlar saker och ting. Nu Hannu Mattinen i alla fall, han säger att det här med erfarenhet ofta blir en belastning. Man har en massa föreställningar om hur kunden ser ut och hur kunden fungerar. Och den här kokemusluulon eller trofarenheten som man har så kan man testa på det sättet att man listar alla de saker som man är fullständigt övertygad om att så här fungerar kunden, så här är det. Och i regel så har ju inte den här personen som har de här uppfattningarna sett en riktig kund på länge eller åtminstone inte prata med en sån. Så då gör man det att man det där egentligen gör en mycket enkel sak. Man beger sig ut där kunderna finns och så pratar man och frågar av dem. Men man skickar inte ett frågeformulär. Under 30 år här på Hanken så har jag ju haft möjligheten att se dels hur den här inställningen till marknadsföring har förändrat sig, hur tankarna kring marknadsföring har förändrat sig. Christian har ju inte förändrat sig på 30 år överhuvudtaget. Han predikar ju samma saker som för länge sedan det där, så därför han är lite boring att lyssna på, men att det där, därför brukar jag alltid inspirera honom med att vara av annorlunda åsikt det där och säga att du borde nog fundera så här och tycka att nej, vet du, det fungerar inte där. Så att hur får man någon liten förändring på sin räls? Det är som sagt inte lätt. Och då finns det ju alltid de som har åsikter om hur man borde tänka. Det här är nu en halvkomplicerad bild som egentligen säger det att Christian säger ju sig ha tänkt där pilens ända är för 30 år sedan, medan alla andra tänkte så här. Men att för flertalet är den här resan liksom från det här nedre vänstra hörnet till var vi
kanske är nu då lång. Och det här betyder egentligen det att vi har vidgat synfältet och vi har ändrat fokus. Från att tänka på oss själv till att tänka på interaktion eller co-creation som det heter idag. Det är ganska fascinerande förresten. Value co-creation är dagens hitord. Men det har inte varit så länge. Och det här är en kurva över vetenskapliga artiklar om man letar på Google Scholar som innehåller ordet value co-creation, samskapande av värde. Och det är en kumulativ kurva visserligen, men att det där ni ser i alla fall att plötsligt har man blivit jätteintresserad av det här med samskapande, interaktion. Och varför det? Ja, det är en spännande fråga, men det måste, tror jag, ha att göra med att man har upplevt att det finns någonting på riktigt på marknaden som motiverar att man ser lite utöver sina egna gränser. Dessutom kan man ju säga att det här visar att Christian hade rätt för länge sedan. Å andra sidan så vill jag ju påstå att kanske han hade bara delvis rätt, för att ni märkte säkert att det fanns en del av det där fältet som inte syntes tidigare. Och det är nämligen det att man har inte fokus på interaktion, utan man har fokus på kunden. Och nu säger Christian förstås att ja, men det är just det vad han har menat. Men jag säger ju att det är ju inte riktigt så han har menat. Så att vi håller på liksom och ropar över korridoren alla dagar och det där. Det lär enligt folk på institutionen vara det mest intressanta som pågår överhuvudtaget. Vi har nog hittills inte riktigt förstått varför det är så intressant, för att det där, det är ganska obegripligt. Men att i alla fall, mitt synsätt, och jag vill bara säga det, att jag kommer alltså att röra mig kring någonting som jag då kallar kunddominant affärslogik, customer-dominant logik, och Christian kallar det service. Han vill se det mera liksom på något sätt via den här processen. Jag vill se det mera kanske utgående från kunden. Och då är min definition av customer-dominant business logic egentligen grundad på att man bör förstå kundens logik och kunders logik. Och då säger ju någon att ja, men vi har ju alltid tittat på behov och förväntningar och så vidare. Och det är just precis det jag vill hävda, att det är just det man inte ska titta på, utan man ska titta på hur kunden tänker, resonerar, hur de lever sitt liv, hur de bildar ett mönster i en helhet. Och bara som ett litet exempel då, inför valet, eller egentligen i samband med presidentvalet, så fanns det i Helsingin Sanomat en ganska rolig liten studie där man hade frågat hur folk röstar, eller egentligen resonemangerna bakom hur det kommer sig att de röstar som de röstar. Och när man läser det här så förstår man två saker. Kunder har, eller personer som fattar beslut, har väldigt olika sätt att resonera, och de inkluderar en massa olika synvinklar i detta resonemang. Och dessutom tror jag att man också kan se det, att det är ingalunda självklart. Och åtminstone för mig, alla de här olika storyna här som finns, så förefaller lite så där överraskande. Många av dem är ganska överraskande. Vilket betyder att det motsvarar inte mitt sätt att resonera. Men det här är bakgrunden till att folk har valt att rösta som de röstar. Nåja. I grunden tror jag att marknadsföring har haft en sån här underliggande logik, en sån här som jag nu kallar då tjänsteföretagets logik, service provider dominant logic, som kan beskrivas på det här sättet, att företaget gör
kunden reagerar. Knycker man inte i snöre så reagerar kunden inte. Men vad om vi imorgon står mer och mer inför en situation där kunden knycker i snöre och företaget blir tvunget att reagera? Det är en helt annan situation. Visserligen kommer det att vara en kombination av det här, men bara som en tankemodell. Ni kanske kommer ihåg, för något år sedan så fanns det en sån här TV-kampanj. Någon som minns den här? Någon minns ni kanske svaret också? Svaret var i vilket fall som helst fel. Svaret var fel. Varifrån kommer de här centern? Nämligen, det skulle inte vara så intressant att fokusera på kunden om det inte är så att det är kunden som betalar. Det är inte pappa som betalar, utan det är kunden som betalar. Och dessutom betalar kunden aktieägarnas bonusar eller avkastning. Så det allt kommer från kunden. Utan kunder ingen business. Därför är det helt fascinerande att man negligerar kunden så långt som man gör det. Jag vet inte om ni nu känner igen det, men i många företag så har man inte en väldigt respektfull attityd till kunden, som man skulle tala i respektfulla termer om kunden. Snarare tvärtom, man kallar kunder ganska elaka saker. Om vi nu tittar lite på, ska vi säga, bakgrunden, om man så vill, till en sån här kunddominant logik, så fanns det en person som har uttryckt sig så här: it's the customer who determines what the business is. What the customer thinks he is buying, what he considers value, is decisive. It determines what the business is, what it produces, and whether it will prosper. And what the customer buys and considers value, it's never a product, it's always utility. That is what the product or service does for him, and what is value for the customer is, as we shall see, anything but obvious. Ganska fascinerande text i och för sig. Det här blir ännu bättre, because its purpose is to create the customer. The business enterprise has two and only these two basic functions, marketing and innovation. Marketing and innovation produce results, all the rest are costs. Så Peter Drucker 1974 understryker det här som Christian sa tidigare, att vad har hänt de senaste 30-40 åren? Åtminstone tankemässigt så hade funnits idéer, men kanske inte aktivitet. Den här bilden är egentligen bara en liten sammanfattning. Om vi nu vill åstadkomma resultat, så har vi ju i regel tänkt oss att det beror på vad vi gör. Och jag kommer just att visa en liten exemplifiering av det här. Och min tanke är den att det där, om det enbart är fråga om vad man gör, så kan det ju hända att man på något sätt fokuserar på fel saker eller på sånt som egentligen inte här för en vidare. Och då kunde man tänka sig, om vi tänker på det här tänk om seminariet, att det här med att tänka och att göra har en koppling. Tänker man som alla andra tänker, så gör man kanske som alla andra gör. Tänker man annorlunda, gör man annorlunda. Eventuellt. Men det finns en annan komponent. Nämligen att observera. Det händer ju saker och ting. Det är dynamik på marknaderna. Och då kan man ju tänka sig att man kan inte tänka som man har tänkt tidigare utan att ta reda på att någonting ändrar sig. Det här med att observera är ganska knepigt. Observera uppfattar många som att samla på data. Men observera innebär också att man vet vad man ska samla för data och vad man ska dra för konklusioner. Och sen har det någonting att göra med att
vad har det för implikationer när man tänker på det hela, både i görande och i tänkande. Så det här är en sån här liten grej, de här grå bollarna här är tänkta att exemplifiera det här, att ju bättre man är på att tänka och att observera, desto större konkurrenskraft kanske man kan få. Det här med att tänka. Nu är det ju lätt om man är orienterad mot att tänka på det ytliga. Så tänker man sig att när bilen inte fungerar så är det bilen som ska åtgärdas. Eller som är problemet. Men i själva verket, det här är faktiskt en bild från, jag skulle säga, 4-5 år tillbaks. Jag råkar notera att det finns ett försäkringsbolag som har nappat på den här idén och kör en TV-kampanj utgående från det här just nu. Hur lägger vi till? Har någon tid? 5 minuter. Jag kan dra ett litet exempel som har att göra med SERS försäljningsverksamhet i Sjöverket som beskriver relationen mellan kundens logik och tjänsteföretagets logik. SERS-hanken var ännu tjänsteföretaget i det här sammanhanget. Tidigare hade vi företagspartners, vi hade ett erbjudande som gick ut på 10 future practice-seminarier per år om aktuella frågor. Så tänkte vi oss att det här ger en imagefördel för det här partnerföretaget, de får associera sig till oss och vi fakturerade 4000 euro. Sen gick det titt som tätt på det sättet att partnerföretaget var med ett år. Sen meddelade de att de avslutar kundrelationen eftersom de inte är nöjda, sa de, och priset är för högt, sa de. Och det här betyder ju att det var ett ekonomiskt bakslag för SERS. Och vår konklusion var ju självfallet att vi måste ju ändra på innehållet i våra seminarier eller på priset. Innan vi kom underfund med att kanske det här nu inte liksom, den här självklara konklusionen inte är hela sanningen. Så vi gjorde en liten fördjupande studie i varför de egentligen avslutade den här kundrelationen och vad bakgrunden till det här var. Då kom vi underfund med att kundens logik såg ut så här. Den här behövan som jag inte går in på nu, men det är ett nytt begrepp som vi egentligen skapade i den studie som jag nämnde allra först. Så det visade sig att orsaken till att de gick med som partners var egentligen inte specifikt de här 10 practice-seminarierna, utan det var det att de ville få inspiration, bekräftelse på hur de tänker, tolkningar, sensemaking, möjligheter att diskutera med kollegor i liknande jobb. Det var liksom den som gjorde det här, eller fattade det här beslutet att komma med som partner, hade den här saken i tankarna. Sen gick det på det här sättet, att deras bruksvärde upplevelse, som vi nu säger då, i dagens vokabulär här, de fick inget bruksvärde, value in use, eftersom ingen hade tid att delta och dessutom ofta den här beslutsfattaren, entusiasten, hade bytt jobb. Det här var liksom kundens logik, varför de inte var nöjda och priset var för högt. Förstår man det här, så förstår man också att man måste förstå det här för att kunna göra något vettigt. Här har vi en liten notis, eller egentligen från Helsingin Sanomats månadsbilaga. Det här var väl ett av de strategiska vägskälen när man bestämde sig på Nokia att inte göra en sån här touchscreen-telefon. Då var alla övertygade om att kunderna vill inte ha en touchscreen. Det är ganska fascinerande, tycker jag, när samtidigt sitter en annan gubbe och är helt övertygad om att kunder vill ha touchscreen. Och det är ju knappast fråga om att man inte skulle ha haft information. Jag skippar den här grejen.
Och det var ett annat exempel på den här tesen. Tänk om det är så att som man frågar får man svar. Nämligen om man i Nokia-fallet gick ut och gjorde undersökningarna på det sättet att om du har en telefon och vill skicka textmeddelanden, skriver du då hellre med ett tangentbord eller med en touchscreen? Vad svarar man? Naturligtvis svarar man just precis som Nokia har tolkat att kunderna reagerar. För de har tänkt telefon. Steve Jobs har tänkt något helt annat. Så jag tror att det är viktigt att tänka efter vad du vill veta först. Ställ frågan utgående från det. Det är väldigt få som gör det. De flesta gör undersökningar utan att ha riktigt klart för sig vad man vill veta. Vill man veta får man sällan veta, tror jag. Däremot får man data. Och om möjligt, låt kunden berätta, då avslöjar de sin logik. Alltså genast när vem som helst får berätta fritt så kommer de automatiskt att resonera i ett logiskt svar. Axel Munthe har en jättefin villa på Capri. Och han är en legendarisk läkare, mecenat, konstkännare och intressant person. Det var på en konferens där, på Capri där man hade möjlighet att besöka den här naturskönt belägda villan. Och så fanns det en liten inskrift där som jag började fundera på. Där står det: I was not a good doctor. My studies had been too rapid. My hospital training too short. But there's not the slightest doubt that I was a successful doctor. What is the secret of success? To inspire confidence. Ni kan fundera på det. Och då tror jag att vi avslutar med att fundera på att hur ska vi veta vad vi borde sälja för att anknyta till rubriken? Och det är naturligtvis samma saker som Christian också sa. Tänker vi på kunden på rätt sätt? Förstår vi kundernas logiker som kanske inte är som vår? Hur kan vi på nya sätt ta reda på vad som skapar värde för kunden och bruksvärde, det vill säga då när de så att säga i sina egna aktiviteter använder någonting? Kanske det inte ens är svårt eller dyrt. Kanske det är mera en fråga om hur man tänker på det hela. Hur tänker vi på kunden idag? Tänker alla i vår organisation på samma sätt? Tänker alla i vårt nätverk på samma sätt? Including ägare, partners, återförsäljare och så vidare och så vidare. Och sen som sista grej som jag själv är ganska inspirerad alltid av, att hindra det begrepp som vi anser vara självklara oss att se. Det att vi använder marknadsandel, det att vi använder kundtillfredsställelse till exempel, är det bra begrepp? Är det viktiga begrepp? Eller lider vi av en sån här trofarenhet? Kokemus luulo. Tack.